Då är nästa talare Anders Forsberg, SD. Varsågod, anförande. Fru talman, jag företräder Sverigedemokraterna idag och det gäller betänkande 5 om landsbygdspolitik. Jag inleder med att yrka bifall till vår reservation nummer 4, livsmedelsstrategi, nummer 7, regelförenkling och nummer 13, gödselspridning. Men vi står givetvis bakom samtliga reservationer från Sverigedemokraterna, men väljer för tids vinnande endast yrka bifall till dessa. Sverigedemokraterna tror på en stark och en levande landsbygd. Det finns en otrolig potential på landsbygden för jobbskapande och tillväxt. Och vad som behövs är en politik för att skapa de rätta förutsättningarna. Sverigedemokraterna har föreslagit landsbygdslyftet som skulle kunna skapa 25 000 nya jobb på Sveriges landsbygd, där 1,4 miljoner svenskar idag bor och verkar. Jord- och skogsbruk utgör fundamentala pelare i den svenska ekonomin och bidrar till en levande och en livskraftig landsbygd. Och de gröna näringarna, där jord, skog, trädgård och landsbygdens miljö är var tionde sysselsatt i Sverige. Omsatt i pengar så bidrar jord- och skogsbruket med över 200 miljarder kronor, eller med 8% av det samlade värdet av BNP i Sverige. Landsbygden och alla dess företag har stora möjligheter att växa och utveckla. Det svenska lantbruket lever i en hård konkurrensutsatt internationell marknad. Utöver högre krav på djurskydd och miljö så har de svenska bönderna även en konkurrensnackdel genom ett högre skattetryck i form av en koldioxidskatt för diesel- och jord- och skogsbruksmaskiner. Sverigedemokraterna vill därför höja återbetalningen och anpassa dieselskatten till europeisk nivå. Och vi motsätter också dessutom ytterligare landsbygdsfientliga skattehöjningar eller ingrepp som riskerar att straffa ut de svenska jord- eller skogsbruket och som riskerar att hota den svenska landsbygden och de företagen som verkar där. Sverige behöver anta en långsiktig svensk livsmedelsstrategi. Sverige har kanske världens mest ambitiösa djurskydd, men det är också viktigt att det finns rimliga förutsättningar för att kunna upprätthålla djurskyddet utan att vår livsmedelsproduktion slås ut. Vår produktion av kött, mjölk och proteingrödor bör kunna öka och konkurrens är bra även inom livsmedelssektorn, men vi bör också eftersträva sunda konkurrensvillkor. Vi anser att Sverige behöver sätta upp mål för självförsörjning av livsmedel samtidigt som vi behöver undanröja politiskt satta mål som kan stå i konflikt med en livskraftig livsmedelsproduktion i Sverige. Den byråkrati som omger EUs regler måste förenklas och den tillsyn som utförs av svenska myndigheter ska vara transparent, rättssäker och fri från onödigt betungande byråkrati. Reglerna ska också kunna anpassas efter lokala förutsättningarna. En begränsande faktor för landsbygdens utveckling är infrastrukturen som är grundläggande för att kunna driva företag på landsbygden. Vi vill därför öka anslagen till underhåll och modernisering av väg- och järnvägsnätet. Dessutom vill vi när det gäller bredband, som vi anser är en viktig förutsättning för Sverige att kunna fortsätta utvecklas, att den jämställs med den traditionella infrastrukturen. Förutom ökade satsningar på väg, järnväg och bredband så krävs också ett bättre företagsklimat. Landsbygden erbjuder fantastiska möjligheter för en växande turistnäring och ett företagande i stort. Och ett stort problem är de komplicerade regelverken som vi anser måste förenklas genom en lokal samordning mellan myndigheterna. Vi vill också avskaffa småföretagarnas löneavgifter och reducera sjuklöneansvaret för de små och medelstora företagen. Allt detta för att göra lättare för att anställa och bedriva företagen i Sverige. Politiken måste enligt oss skapa de förutsättningar som behövs för att företag ska kunna växa på egen hand även på landsbygden. Fru talman, öppna svenska landskap kan inte lagstiftas fram. Det finns det bara om det är lönsamt att hålla nötkreatur. Faktum är att ingen civilisation genom historien långsiktigt har överlevt med mindre än att de haft sin egen livsmedelsförsörjning tryggad. Skälen till detta är uppenbara, inte minst i en säkerhetspolitisk orolig värld. Och inte minst med tanke på att vi globalt sett måste producera mer livsmedel än vi någonsin har gjort tidigare. Men grunden för ett livskraftigt och konkurrenskraftigt jordbruk är trots allt att Sveriges bönder tillåts konkurrera på likvärdiga villkor. Eftersom dessa verkar på en tuff internationell marknad. Och då duger inte att ha bland Europas högsta dieselskatter eller ha bland de hårdaste djurskydds- och miljöreglerna utan att bönderna får någon ersättning för detta. Oavsett om det är genom konsument eller genom statligt.
Vad många politiker kanske inte förstår är att mjölkbönderna till exempel är hårt konkurrensutsatta på EUs inre marknad. Självklart ska vi vara stolta över att vi har ett sådant ambitiöst regelsystem. Men vad händer när regelsystemet driver bönderna i konkurs och vi måste importera livsmedel från andra länder som har mindre långtgående djur- och miljöskyddsregler? Detta är precis vad som pågår eftersom produktionen av svensk mjölk och kött minskar medan importen ökar. Snarare så att våra svenska bönder och livsmedelsindustri konkurreras ut för just den sortens djurhållning som inte vi vill ha. Och vad har vi vunnit då i Sverige? För oss står det självklart att det behövs kraftiga och verkningsfulla åtgärder för den svenska mjölkproduktionen. Sveriges mjölkbönder står inför en akut ekonomisk kris och de sista året har priset på mjölk för till exempel Arlas mjölkleverantörer fallit med nästan 30%. Och EUs exportstopp av mejeriprodukter till Ryssland har förvärrat situationen. Grundproblemet är inte heller de prissvängningarna utan det är produktionskostnaderna som är för höga. Och det beror inte på att Sveriges mjölkbönder skulle vara ineffektiva företagare eller att de skulle vara helt enkelt dåliga bönder. Tvärtom har de tvingats till extraordinära åtgärder för att överleva. Många mjölkbönder idag arbetar i praktiken nästan oavlönat och håller liv i sin verksamhet genom att skuldsätta sig eller avverka skog eller så vidare. Den dåliga lönsamheten har raderat ut mjölkgårdarnas verkliga marknadsvärde, varför försäljning av verksamheten sällan är något alternativ. Svensk mjölkproduktion kan inte heller sägas vara något särintresse. Varje mjölkbonde som lägger ner sin verksamhet leder till att både arbetstillfällen och landsbygdsservice läggs ner. En livskraftig jordbruk är också en förutsättning för ett varierande kulturlandskap och mycket av vår biologiska mångfald. För oss står det självklart att det behövs kraftiga och verkningsfulla åtgärder just för den svenska mjölkproduktionen. Knappast mer tandlösa utredningar, knappast mer politiskt tillsatta kriskommissioner. För krisen är nu, krisen är akut och mjölkbönderna behöver också en landsbygdspolitik som liksom allt annat lantbruk i Sverige. Och den behövs nu. Fru talman, jag vill också nämna de förslagen från vattenmyndigheterna som just nu går runt i landet enligt det så kallade åtgärdsprogrammet. Här riskerar en stor mängd åkermark att tas ur produktion. Sammanlagt enligt förslagen 150 000 hektar produktiv jordbruksmark skulle kunna förvandlas till våtmark och ytterligare 50 000 hektar skulle bli föremål för skärpta restriktioner. Och enligt myndigheternas egna beräkningar kommer detta medföra en investeringskostnad på över 20 miljarder kronor och därtill underhåll och kontrollkostnader på 1,2 till 1,3 miljarder per år. Bara till exempel för Lidans avrinningsområde i västra Skaraborg så skulle det röra sig om en kostnad på 3 miljarder kronor. Och då ska man betänka att det här är de som får betala den kostnaden är de som äger fastigheterna, de lantbrukarna eller de som har sin verksamhet där. Vi i Sverigedemokraterna ifrågasätter det rimliga i att Sveriges lantbrukare ska bära dessa kostnader. Som referens kan nämnas att lantbrukets samlade nettoresultat enligt Statistiska centralbyrån är lite drygt 5,5 miljarder per år. Så för en enskild lantbrukare kan till exempel de här förslagen innebära utgifter på flera miljoner, marginaler som i många fall inte helt enkelt finns. Vi i Sverigedemokraterna är medvetna om syftet med dessa åtgärder och vi skriver under målsättningen att det minskar läckaget av näringsämnen från jordbruket till sjöar och vattendrag. Det har vi inga problem med. Men vi motsätter oss just det här att det är så skarpa åtgärder som lägger en orimlig ekonomisk börda på Sveriges bönder. Enligt miljöbalken får inte åtgärder orsaka icke-proportionerliga kostnader, vilket betyder att en kostnad inte får vara större än miljönyttan. Men skulle det här förslagets åtgärdsprogram genomföras fullt ut, skulle det få långtgående konsekvenser för svensk livsmedelsproduktion, med idag med en självförsörjningsgrad på ungefär 50%, vilket är idag lägsta i EU. Fru talman, för oss är landsbygden på riktigt. En sorglig utveckling i svensk politik är just att det politiska etablissemanget från höger till vänster verkar ha bestämt sig för att vända landsbygden ryggen. Det tycker vi i Sverigedemokraterna är oacceptabelt. Vårt engagemang för landsbygden är mer än vackra ord. Vi omsätter det nämligen i praktisk politik. Vi i Sverigedemokraterna vill föra en kraftfull landsbygdspolitik för just för oss är landsbygden på riktigt. Tack!